vatten är ju faktiskt det viktigaste livsmedel vi har. Och det är bara vi som kan sköta att det inte blir förstört. Alla vi som bor i Sverige. Sture Johansson, lantbrukare och politiker i Sala, sitter i kommunstyrelsen, ledningsutskottet och sen är jag vice ordförande i bygg och miljö. Det som jag brukar säga, det ska egentligen vara flera bönder som engagerar sig i politiken. För vi är ju otroligt intresserade av vatten eftersom det är så viktigt även för oss naturligtvis. Och vi kan ju påverka vattnet bra eller dåligt i vår sysselsättning då som jordbrukare. Men jag tror bara att man måste försöka att sätta sig in hur viktigt vatten är för alla människor och djur. Så att man verkligen blir intresserad, för det är en viktig fråga i samhället. Jag heter Thomas Rådqvist, har varit ordförande i tekniska nämnden här i Enköping under den här mandatperioden, men har varit politiker i Enköping sedan 1998. Viktig insikt som jag har fått under min tid som vattenpolitiker, det är att det finns mycket kvar att göra när det gäller vattenkvaliteten i Mälaren. Vi får ju rapporter om hur det ser ut med olika typer av föroreningar. Det kan vara PFAS, det kan vara läkemedelsrester, det kan vara andra aspekter i Mälaren. Och jag har haft en bild av att Mälaren är helt okej. Det går bra att bada, det går bra att fiska och sådär. Men när man nu får den kunskapen till sig så ser man att nej, vi har ganska mycket kvar. Och insikten om vattenfrågorna som har kommit från många håll har inneburit att vi också inser att vi behöver jobba mer strukturerat, systematiskt med vattenfrågan. Och det innebär att vi har tagit fram vattenplaner av olika slag. Bland annat en dagvattenplan men också en övergripande vattenplan för hur vi ska hantera vattenfrågorna i Enköping. Jag tror det finns inget kanske som berör människan så mycket i vår stadsmiljö som just vatten. Vi går gärna och tittar ut över vatten när vi promenerar. Det är vatten som vi måste dricka varje dag. Jag heter Karin Lidman. Jag är ledamot i kommunfullmäktige i Västerås. Har tidigare varit kommunalråd i Västerås i 12 år. Är nu för tiden ordförande i Mälarenergi AB. Och genom till exempel hur vi planerar vårt dagvatten, hur det flyter fram i stadsmiljön som vi ändå måste ta hand om, så kan vi få en väldigt attraktiv miljö för våra invånare och besökare här i Västerås också. Utmaningen kan ju vara att få andra politiker kanske att förstå hur viktigt det är med den biologiska mångfalden även under vattenytan. För den är ju faktiskt ännu mer känslig än den ovanför vattenytan, men den ser vi inte. Dessutom är det ju helt avgörande för våran miljö att göra de här insatserna i bättre dagvattenrening och översvämningsskydd så vi kan bygga mer bostäder. Och, ja, det kan ju vara en utmaning att argumentera för det, men har man väl gjort det så får man väldigt mycket positivt tillbaka. Det som ligger mig varmast om hjärtat så är det nog den faunapassage vi har här utanför. För här kan man se både hur man kan göra miljön bättre för fiskar och andra djur som lever i vattnet, tillsammans som vi fortfarande kan vinna ut kraft och energi här. Det är ju fantastisk kulturhistoria som vi här förenar med både biologisk mångfald och kulturmiljö och levande krafttillverkning som är så aktuellt idag. Jag tror det har gått från att lite grann vara en självklarhet att vi har tillgång till fint, rent dricksvatten. Vi har våra badsjöar som är tjänliga till att vi ser att men vi kanske inte självklart har det framöver om vi inte aktivt jobbar med de frågorna. Jag heter Johan Söderberg och jag är kommunstyrelsens ordförande i Katrineholms kommun. Vi har flera projekt igång nu med skapande av våtmarker för att dels fördröja vatten, leda bort vatten men också för att rena vattnet. Så att vi får flera vinster av det här arbetet. Vi får ett renare vatten innan det når sjöar och reningsverk, men vi får också en bättre lösning ifall vi skulle drabbas av ett väldigt kraftigt regn. Vi gör väldigt mycket bra i Katrineholms kommun på det här området och vi tar gärna inspiration från andra också, både i Sverige och utomlands. Det där utbytet att hela tiden liksom försöka titta på hur andra har gjort och vad kan man få inspiration ifrån. Kan man kombinera arbetet med vattenfrågan med digitalisering till exempel? Det har varit en spännande fråga i det där projektet. Kan vi engagera medborgarna genom att erbjuda aktiviteter i anslutning till våtmarken? Kan man ha en liten grodkamera som följer en grodfamiljs väg liksom, genom den här våtmarken? Sådana spin-offer får man också titta på. Det kan skapa mer engagemang och förståelse för varför det här är viktigt. Vatten är inte en självklarhet om vi inte ser till att jobba aktivt med att ta hand om det vattnet som finns. Men jag tror att kan vi
få ännu mer uppmärksamhet för våra projekt, andra kommuner och regioner som jobbar med andra vattenprojekt. Om man lyfter upp det på dagordningen och pratar om det så kan det också fungera som inspiration för andra. Filmen är gjord av Life IP Rich Waters med stöd av EUs LIFE-program.